När Gryts kyrka byggdes för cirka 800 år sedan bestod byggnaden av ett smalt brett västtorn, långhuskor och kapsid. Det nuvarande tornet är dock från omkring år 1500. Kyrkan uppfördes förmodligen av någon som blivit upplärd av en av de stenmästare som varit verksam vid byggandet av Lunds domkyrka. På sydsidan fanns tidigare ett vapenhus som troligen byggdes under 1300 eller 1400-talet. Men detta vapenhus revs 1869, och materialet användes till att bygga sockenstugan som står strax utanför kyrkogårdsmuren och idag inrymmer ett kyrkomuseum. Den medeltida mur som omger kyrkogården har stigluckor, vilket är tämligen ovanligt idag och de flata stenar som kröner muren är delvis hämtade från ett gravfält i närheten. En gravsten vid södra långhusvägen är över ryttmästaren Carl Jacob Böckler som förde Vanås ryttare under den XIIs ryska fälttåg och som sårades svårt vid slaget vid Liensna 1708. Han dog två år senare på Vanås. Gryts kyrka var så kallad patronatskyrka till Vanås slott och under senare hälften av 1700-talet uppfördes i norra delen av långhuset ett gravkapell uppfört av Betty Jennings, som var innehavare av Vanås. Under golvet vilar förutom Betty Jensen även ytterligare fem medlemmar av hennes familj. I kapellet finns också den privata läktaren med samhällsklädda stolar reserverade för Patronus och dennes familj. Altaruppsatsen går i barockstil och är daterad 1636. Även predikstolen är från 1600-talet och är rikt skulpterad med bilder föreställande Jesus och de fyra evangelisterna samt Kristian fjärdes namnskiffer. Kyrkan har två dopfuntar, den yngre är i ek medan den äldre dopfunten i sten är från medeltiden och kom tillbaka till kyrkan 1959 efter att ha varit på avvägar i 300 år. Den användes bland annat som grisho på en gård i bygden. När dopfunten hittades var den i svårt skadat skick. Foten saknades men man lyckades finna granit av samma grönaktiga nyans och lät hugga en ny fot. På 1980-talet renoverades och rekonstruerades kyrkans orgel, som delvis härstammar från 1837 då orgeln tillverkades av en av landets främsta orgelbyggare, Per Sakarias Strand i Stockholm.